God morgon allihopa. Det är tisdag idag, det är utbildningsvecka. Jag åker runt och utbildar idag. I denna veckan så är vi i Göteborg. Och det är fantastiskt roligt. Det har inte varit så mycket videoskapning de senaste veckorna på veckorna. Men det är på grund av att jag har för lite tid. Kanske inte bara att filma, utan jag har för lite tid att sätta mig och redigera. Och då släpper jag även filmningen. Så man tappar lite grann där. Ni som är youtubare, ni vet ju att det, ibland så tappar man och får känslan av att man vill inte, man orkar inte. För man tycker att det, jag kommer ändå inte hinna få upp den. Eller jag har inget material att använda. Jag har ingenting som kickar igång mig och skapar något material och så vidare. Ni förstår säkert. Men den här veckan så är det utbildning på kritan. Och jag håller på med sjuhelsikes massa miljöinventeringar på kvällar. Så det är fullt upp. Men fram till helgen, till helgen så ska vi greja med traktorn. Vi ska byta de tre p-ändarna. Är min plan. Vi har fått löss på jätterna, så de ska vi behandla. Antingen denna veckan eller under helgen. Så fort vi får hem mediciner i alla fall. Vi har fått en sjuhelsikens massa snö som vi nu som töar bort nu, som tur är. Och då blir det lite roligare att vara ute, för då kan man ju göra saker och ting och det blir mer ljust ute. Våren är snart här och så vidare. Och tills helgen, om ni har lust att titta på andra kanaler, så har jag faktiskt några stycken andra. Jag har en företagskanal som heter Karlkas & Konsult, som ni kan gå ut och kolla på här på YouTube. Jag har också en kanal där jag lagar lite mat, jättelänge sedan, till och med det är 2 år sedan jag la in senaste videon. Och då är jag nog ute i skogen och lagar lite mat, tror jag. Man heter Matburken, så den kan ni jättegärna gå ut på YouTube och kolla på Matburken och bli prenumerant där. Vore jättekul. Sen håller jag på lite grann med guldvaskning. Så jag har även en kanal som heter Guldvaskning i Sverige. Den kan ni också gå ut och kika lite grann. Det börjar med att jag och min bror skulle gå ut och vaska lite guld runt om i Älvsborg, Västra Götaland. För vi tänkte att finns det ingen guld, vi kommer inte kunna åka upp till norr och vaska. Men vi kan vaska på hemmaplan. Så där har ni en kanal ni kan gå ut och kika. Och tills dess, som ni har alla de här videorna och kanalerna att titta, så får ni ha det så himla gott. Så ses vi troligtvis till helgen. Ha det nu så gott. Nu är jag på väg till Göteborg, så nu ska jag utbilda för hela slanten. Så ta hand om er nu. Och är ni inte redan prenumeranter, så tänk på att bli det. Så att ni får en notifikation. Det finns en liten bjällra längst ner i hörnet när ni blir prenumeranter. Trycker ni på den så får ni en pop-up varje gång jag har lagt ut en ny video. Och gilla gärna de videorna jag skapar. Kommentera gärna både positivt och negativt. Och dela jättegärna på Facebook, så fler personer får ta del av mina videos. Så ha nu en underbar vecka, så ses vi.